Tjena allihopa, mitt namn är Sharper och välkomna ska ni vara till en video där jag visar när jag gör en ny profilbild. Ni kanske bara, vad fan ska jag göra en ny profilbild? Jag gör ju inga. Jo, det ska jag, för min profilbild är väldigt suddig. Det visste ni inte, va? Nej. Så det första vi ska göra är att ta en bild från internet. Ey, what the f***? Jag gillar den verkligen. Ja, men den är så suddig. Oh! Den här tar jag. Nya! PH. P står då för Professor Hyper, inte Paradise Hotel. Eller Lena PH. Nu går vi hit till File och Open. Öppnar vi nya PH. Den borde vara här någonstans. Där är det nya PO. Om ni undrar så är programmet jag använder Affinity Photo. Det kostar faktiskt mycket mindre än Photoshop. Så jag rekommenderar er att kolla ut det om ni är intresserade av sånt här. Och då finns det typ olika hur stora de borde vara. Så, då tar vi den här bilden. Och så ska vi croppa den. Apply. Nästan perfekt. Och då tar vi vår lilla och då ska vi photoshoppa vår lilla han är så. Först och främst då har jag typ blågröna ögon. Alltså jag vet här typ den färgen. Då ska vi ta den och den tolerance. Vi ska se. Åh gud. Ah, okej. Okay. Jag har inte riktigt lärt mig det här. Så. Och så. Ja, nu har han blå ögon. Sen så det här håret det är ganska orange. Nu tar vi den här. Kolla på den här färgen. Den kan man få den ännu brunare. Det där ser magnifikt ut. Och sen ska han ju ha glasögon. För han är smart. Alltså professor. Jag tar dem. Nice. Vi går tillbaka hit. Ctrl O. Och tar fram våra glasögon. Och sen ska vi använda selection brush tool. Nej, det behövs faktiskt inte. Man kan bara ta den här. Radera. För att det inte är så mycket. Det ser bra ut. Och så vänta. Ctrl-C. Shit, vad händer nu? Vänta. Så, och sen fem. Då har vi de här. Då ska vi ta vår Mood Tool. Och försöka få de här att sitta rätt på den här lilla pojken. Det duger! Och nu ska vi ge honom en rock och då ska jag använda Pen Tool för att ge honom en liten rock här. Trevligt. Jag gillar den här hårfärgen alls, alltså. Så. Det här ser ju fint ut. Det är mycket tråkigare hårfärg, men det är mer accurate än min. Okej, jag tycker att det här ser bra ut. Då ska jag mergea de här två. Och då tar jag
Merge down. Och Ctrl C. Ctrl V. Här har vi en. Så, jag kan ju inte bara ha den här bakgrunden. För det är ju ganska knäppt. Måste jag ändå säga. Så. Ja, det är så. Vad ska man göra? Kanske bara ska en gradient. Det är det blir. Det här ser faktiskt riktigt bra ut. Den kan vi lägga några, adjustments på den. Sen är vi nog klara. Så, då tror jag att jag är klar med min profilbild. Så, då ska vi bara spara den som en... Nej, det ska jag inte alls göra. Jag ska... export! Och jag tänker ha den som en PNG. Fråga inte varför. Då vill vi bara ta den. Bara den som nya PH färdig. Så, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni tyckte om en liten annorlunda video. Om ni inte visste det så ser min channel banner ut så här. Och jag gillar den inte riktigt. Den är inte så snygg, om jag ska vara ärlig. Så, jag tror jag kommer göra en ny channel banner. Och om ni vill se det, lämna en like och skriv i kommentarerna. Men det var det som är slut på den här videon. Om ni gillar den, slå på like och subscribe. Bara kör det, prenumerera och... ses vi i nästa video. Hej då!